här är Max. Nu börjar det fan bli isbjörnar, vet du. Ja. Fåh, vad kallt det är. Nästa. Det ser ut som att jag, vad heter det, sålt smör och tappat pengarna. Vad är det för fel? Jag vet inte vad. Är det bra med Oskar? Ja, det är inga problem. Bra. Själv då? Jo, lite problem är det. Vadå då? Vadå? Nej, jag vet inte. Det är aldrig något problem. Nej. Jag har inga problem. Nej. Där var det. Jag tänkte, vad fan gick han? Nej, den får du klippa. Var det bra då, tycker du? Mm. Det tror jag. Var det precis som du hade tänkt dig? Vadå? Bin. Nej, jag trodde faktiskt att han var bättre. Ja. Han såg bättre ut. Mm. Det var så jävla mycket såna småställen på han hela tiden. Ja. Som man trodde man var klar med bakarmen, och då var det någon liten jävla grej kvar. Mm. Här när jag var spacklad under en liten jävla jack där. Det är så här störande grejer. Ja. Men det går nog lättare än elfel. Ja, ni kan inte ta mig till hjälp heller, för jag är plus minus stopp. Stopp! Plus minus stopp. Jaha, då går jag. Vad gör du? Jag gömmer mig för dig kanske. Det var en kille som ringde och ville köpa en halv liter solid färg. Så jag blandade ordning lite färg också. Svart. Värsta svarta färgen som finns. Ja, till och med det. Men nu var det bara det jag funderade på. Lite mycket ge ut så här mycket timme, så jag ville ha någonting att hälla över. Nej. Mm, ja. Det är dumt att ge en jävla den här fina flaskan. Men vad fan var det? Jo, jag ska gå ut och fråga Maximilien vad fan härdan är. Nu har snart härdan. Han har varit här 2 dagar. Han kan inte ställa tillbaka härdan på min plats. Är det något fel på den här härdan? Den här? Ja. Ja, det var lite för liten skatt ifrån honom. Mm. Det är 110-50 på den här jäveln. 110-50? Men det är 100 färg. Mm. 50 härdare. Mm. 10% tinnar. Snyggt. Men då är det alltså så här mycket färg. Då halva den här ska kunden ha i härdare då. Ja. Eller hur? Inte bara hälla i det nu då. Han får fan snå på lite. Ja. Här är din färg. Den sitter fast, men varför ska jag lycka till? Det är rätt kulör i alla fall. Ja, exakt. Nej, men som sagt, så jag kunde inte, det här var ju Max jobb. Men jag tycker det är lite roligt att blanda färg. Vad
tänker jag fan i det. Nej. Har du städat här ändå? Nej, jag stod och tittade på det här just precis. Det är så mycket grejer. Ja. Har vi målat din bil i? Dina bilar i Raptoren då? Nej, nej, då inte det heller. Nej. Så då är det, ska vi städa eller ska vi måla Raptor? Ja, men då går vi och målar. Det tycker det jag. Det gör vi. Kör på det. Åh, men hur var det om du hade använt ögonen då? Skulle ha gjort det sådana ögonen i kors, men det kan man inte. Jag beställde två så här. Eller? Ja. Fick på en. Den andra hade jag kaffe. Kan inte du upprepa det du sa? Nästa fredag, då är det låtsläpp. Va, vilken låt då? Jag väntar nu. Var det det första album vi ska släppa nu, tror jag? Jo. Va? Ja. Du och Michael Jackson. Ja. Kan du sjunga en liten vers bara ifrån låten? Nej, jag har fan ingen feelings alls för det. Så nu kan du gå och filma här någon annan. Filma på annan. Den e-buss du köpte igår. Ska du se vad jag köpte igår? Ja. Jag och farsan. Det var budgivning på den jäveln. Mella. Ja? Det var bara du och farsan som budade. Ja. Alltså, ja. Men sådär har vi pratat om länge. Mm. Jättelänge. Fan, nu syntes vad jag helt fan, det var inte bra. En steppvän. Så nu kan vi sälja thai-mat, kepsar, slush. Vi kan ju sälja så mycket från det här. Först måste vi bara få igen Nina vilja att vi ska sälja rolig när vi bygger dem med. Mm. Har vi lyssnat på Nina förut? Nej, det har vi inte. Så vi bygger vi steppvän. Säga thai-mat, ja. Jo, det var det första han tänkte på. Fan, ingen så här försöker laga thai-mat. Jag tror att egentligen en all thai-mat är färdiglagad. Man bara värmer den i stekpan. Han tänker att vi ska säga bokmix. Bokmix. Det kan vi göra. Anders, vad hade du med dig för konstiga gula verktyg idag? Det måste ju vara något annat udda idag. Jag såg någon som pekar på den där katalogen, jag vet inte. Det måste vara Jimmy. 1980 gram kexchoklad. Men fy fan vad fint. Det är klockrent. Heja, heja, heja. Och du har rattat raggabil förr, det ser jag. Va? Jag såg att han har rattat raggabil förr. Maximilian, ja. Han är våra nya största raggare. Han är mest hästar på hela firman. Han? Ja. Se vem som helst. Vad heter det? Max bara, ja. Det går fritt där, va? Ja, han var på anställningsintervju, han bara, ja, så har jag mest hästar på hela firman. Ursäkta. Ursäkta. Visst går det bra? Ja, det går bra. Du har ju redan svarat Max, så att jag antar att det är. Det var bra, jag gick och sa ju det. Max, ni är med i stilen. Va? Igår var jag på, igår. Ja, jag såg det. Har ni låtsläpp idag? Nej, nästan redan. Jaha. Det lugnar ner. Men jag får ta en låtsläpp. Vad heter det? Bonsarika, Marcus. Har de låtsläpp samtidigt? Samma dag. Samma dag, eller hur? Ja. Macka. Macka. Vad skönt det var. Ingen är det. Nej, fan, vad är det för jobb här? Ja, nej, men låt släppa. Roman Hagman släpper låten nästa fredag. Nästa fredag. Ja. Astaggad. Är du? Ja, fan. Men du, vad ville du säga om att du var kvar igår? Jo, jag hade kul. Utan timelapse, utan en kamera, utan Max. Nu har jag börjat renovera Olsen. Ja. Ah.
kolla här. Jag skulle inte måla. Nej. Nej, nu har jag grejer på gång. Nu har jag ändrat mig. Du, och vet du varför? Jag vet verkligen varför. Vet ni varför? Nej. För att Steven ska kroma allting på bilen och de ska hjälpa han att polera upp och polera det också, den rostfria. Och då fick du lite feeling, eller hur? Min dröm är att vi ska åka i USA med bilen. Men då måste allting vara top notch. Utan... Nej, jag skojar bara. Jag bara, Nej, men vi ska se. Jag har småbörjat filmat i alla fall. Det var kul att börja måla. Men du, förra gången så ska du måla insidan? Ja, men jag skulle ju göra ironi att jag ska måla hela bilen. Ja, men det fattar jag att du inte ska göra. Men vad ska jag göra med insidan? Jag tänkte att skulle skojsa med alla tittare. Hörrni, fan vad kul det där var. Nej, men jag ska måla alla inredningskomponenter och allting som, ja, härifrån och in, det ska jag renovera. Så att alla lås och allting och alla lister, det ska... Den där bulan i huvudet. Den där bulan i huvudet. Nej, men allting ska vara jättefint, förutom patinerade ytan. Mm. Min far är väldigt emot att jag ska spara patinerade ytan. Men jag försöker säga det till honom, vet... Om man vill ha en patinerad bil, det var mycket jobb där för att få den patinerad. Ja, det är ju typ taget. Vad är bilen? Så det är 62 kanske. Ja, 62 år. 62 år har det tagit för den här bilen att bli så här. Mm. Jag tycker min pappa att han ska slipa ner den och måla på färg. Mm. Och bli alla andra som är mängden. Hur kul är det då? Nej, det är inte så kul. Nej, hade ju varit du och det blir så här i sommar. Ja, det var kul när vi sitter och kollade på SEMA-showen, den cruisingkön där inne i fikarummet. Då så tycker jag, då brålar ju pappa helt plötsligt. Åh, den där 55 var ju skitcool. Det var ju bara för att det var blanka bilar som hade åkt där, inte SEMA. Mm. Sen kom det en sliten 55 med rätt stuk. Ja. Och då sa jag där, ja men hur såg den där 55 ut? Då sa jag till pappa, nej, då var pappan ju tyst. men för att fortsätta min fråga, för jag får inte svar. Nej. Vad blir det för färg på insidan? Kan du pipa den? Mm. För det är hemligt. Grön. Tut! Mm. Nej, det är hemligt. Säg då. Nej. Åh, jag hatar att du får äta. Men du får för fan vara med lite delaktig i bygget. Då får du reda på sånt här. Du kan inte bara käka av sleven och äta av gröt. Det var länge sedan det kom ett sånt där Steven uttryck nu. Kan du ta det där en gång? Kom igen, nu vill jag jobba. Och då, menar du att det är klart för grund? Mm. Är det? Mm. På en vecka? Det är så här, är det bra? Nej, men det är väl rätt skapet en hel bil för en vecka. Det är det. Vad kul. Så nu ska han bli peppigul. Tänkte jag. Bra. Det har jag sagt på alla jobb här. Allt ska bli bittigt. Ja. Vet ni känslan när man får rätt siffror då? För jag drog ju på hjulet i morse. Har du tänkt på att knappa eller? Jo, jag drog ju på hjulet i morse. Jag skulle bara berätta historien när jag fick den. Så stod ju Jimmy bakom disken där så här. Ja, fan, det var ju massa jävla nummer och sådär. Nej, fan, 10 ska jag ha idag, så här. Han bara, ja, 10 och du tog 11. Ja. Och Bobby tog 12. Och så landade han precis på 10. Så jag vann ju den här jävla. Vilka fet grummar du måste ha. Ja, jag vann. Jaha. Det är vart är det hjulen någonstans då? Hjulen? Ja. Den snurrar där. Det var ju här i morse. Ja. Det var ju den där elefanten och cirkusvagnen. Ja. Nej, kom ut. Oh, glad, textbeten. Mm. Vi får inget vi gör inte heller för något samarbete om vi tror det. Det är ingen brutt av den fattar man. Så nu då? Koppla. Prickar du på en gång? Kom igen nu, grabbar! Nu gör vi! Kämpa fan! Med Audi så går det i alla fall inte. Ett svep bara, pang. Hörru, kolla backkameran. Åh, hej.
Men fy fan! Bra grabbar! Vad var det mot dig? 460. De 20 bara 460. Den var rakt som en jävla häst. Den var rakt som en jävla häst alltså. Ja. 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 Markmans färg igår. Conny och Kvicke. Och hälsa på Markmans. Ni provsköt lite på några dörrar. Med lite klarlack och sånt. Ja. De var här och Conny var en tekniker. Som hjälper oss med material och så vidare. Och han ville jag bara ihop med Max. Så att vi kör materialen på rätt vis och så vidare. Så vi hade en liten... Ja, träningsdag. En liten träningsdag. En liten skjutdag igår. Så det kändes jävligt skoj. Så sen fick vi lära oss kameran. Så vi har skjutit på den här kulören som har varit. Den vita färgen. Men den här bilen står nu inför att grundas då. Ja. Så vi kör på en grund på den och sen så slipar vi ner grundfärgen. Och sen så om det ser rätt riktigt ut då hoppas vi att vi får på lite färg. Mm. Nästa vecka. Men nu är det fredag så nu kör vi på lite färg, grundfärg i alla fall. Mm. Får se hur det ser ut. Det är väldigt mycket coola byggen. Men undrar vem som börjar med den här Arne Grå på sina byggen? Jag skojar. Det är bara ljusare va? Ja, det var ljusare. Nej, skitcool färg. Nej, så här var den och sköt på färg. Sköt på lite klarlack igår. Vill ni prova när gränsen gick? Mm. Hittar ni gränsen? Mm. Mm. Nej, så här skoj. Och kunden har varit där och besiktat galaxen. Och vi är lite överens om lite dekalkit och grejer. Så här ska vi rita in nu i datorn. Ett förslag och skicka tillbaka till Hanna. Mm. Och han har lite egna idéer var det ska stå. Han vill ha sitt namn och lite städa på. Och galaxin. Och där blir det kaler. Dekaler. Vad blir det för färg på dem då? Det där är väldigt... Det är skurna dekaler det där. Mm. Men jag gav han ett förslag att vi ska ha lite mer konturer. Jag är så mycket konturer. Det är det. Så det ska vara lite konturer runt bokstäver. Och... Men blir det rött alltså på vit bil? Mm. Det läser jag. Mm. Nej, det är lite förslag. Den dagen, vi får lite datatid. Åh, den dagen, ja. Mm. Vi har mycket vi ska göra nu. Mm. Vi har jävligt mycket printinredningsdetaljer. Ja. Och har vi en tröja, en ny merch. Nya merch är på gång också, mm. Så att vi ska göra en fin touch på. Precis. Och sen ska du klippa en vlogg här nu om 10 minuter. Ja. Om 5 timmar ska den vara ute så att... Ja. Jag önskar dig nu. Tack. God luck. Vi skulle ha plåta på lite runt dörren här. Jag vet. Jag som är hustomte här är... Jag har i alla fall lyckats gjort en ramp här. Mm. Det är på gång. Bra. Tjink, tjink. Hej. Sant. Rusta. Sen är jag byggt om.